God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Jag var på väg in i duschen precis, men jag kom på att jag måste starta upp min vlogg. Idag så är det söndag den 28 februari. Klockan är 07. Ja, nu syns det inte ens det. 07:36 och ja, jag ska tatuera mig idag. Jag är jätterädd. Nej. Men jag tänker att jag ska hoppa in i duschen för jag måste duscha och så pratar vi vidare sen om det här. Så att det blir perfekt. Vi ska åka härifrån vid 9. Jag tänker att jag blir gott och vilt att sitta här. Jag ser typ ingenting. Vi ska åka härifrån runt 8 för att vi ska till Malmö. Nej, men som jag sa, jag ska tatuera mig. Kärnor. Alltså det här har varit någonting som har varit evolverande under många år. Eller jag är liksom så här. Jag har alltid funderat på tatueringar, men saken är ju den att jag har ju varit för rädd för att göra en. För att jag är väldigt rädd för smärta. Så att jag har ju liksom så här gått i fas att, nej men jag ska inte göra någon tatuering, jag är jätterädd för det. Oh, men det är ju fint, så jag sitter ju och sparar massa bilder på Pinterest och hur mycket det som helst, men jag vågar inte för att jag är jätterädd. Men nej, jag ska göra en tatuering, jag är strong. Nej, jag vågar inte, jag är rädd för smärta. Och sen så har det pendlat så. Jättelänge. Sen så till slut så kände jag bara att nej, jag ska göra det här. Nu är det dags. Så då hade jag lagt upp på Insta story och frågat så här, men vart kan man tatuera sig i närheten? Jag vill ju ha liksom en tatuering som är alltså väldigt tunna linjer, lite så minimalistisk typ. Och jag typ kände så här att jag ville helst liksom gå till någon som är specialiserad i den stilen och har lite samma vision som mig. För att jag ska få det resultat som jag vill ha. Men jag tvivlar absolut inte på att typ sådana tatueringsstudios här kan lösa det. Men jag kände bara en trygghet liksom. För det är ändå min första tatuering och sådär. Så då är man ju lite mer nervös kan jag tänka mig. Och då var det en tjej som hörde av sig till mig. Som är från Malmö. Och jag gick in på hennes Instagram och wow, vilka fina tatueringar hon gör. Och jag kände bara att nej men, det här kommer bli skitbra. Så då började jag prata med henne och hon har skissat ihop nu en skiss på tatueringen. Och idag ska jag åka dit och göra det. Och ärligt talat, jag är faktiskt inte nervös. Faktiskt, jag känner bara att nej, vi kör bara. Jag vet inte varför jag inte är nervös, för jag ska sjutton få nål i mig. Och det är inte jättetilltalande kanske. Men jag har typ intalat mig att det inte ska göra ont. Men samtidigt så ska jag ändå göra på ett ställe, alltså på revbenet, som sägs gör väldigt ont. jag vet inte, jag har intalat mig det. Så vi får väl se om det gör ont eller inte. Det får bära eller brista, men... Ja, då har vi det på film i alla fall. Nej, men det jag ska göra är en fjäril. Jag tycker fjärilar är så fina. Och tänker lite att den här ska representera typ... Alltså för en fjäril har ju såna här livscykler typ. Att först är man puppas och så blir de här och så blir det här. Typ så här väldigt tydliga kapitel i deras liv typ. Och då har jag tänkt på liksom så här att det är väldigt fint. Och jag känner att det liksom passar in i mitt liv. Och typ så här att... Ja... Man går in i nya kapitel hela tiden och jag känner att nu är jag på väg in i ett nytt kapitel. Och jag har kommit in i massa nya kapitel och sådär genom livet. Så att ja, det är lite så jag tänker. Och den ska som sagt på mitt, alltså under revbenet här, en liten fjäril. Så det kände jag liksom blir en bra plats för min första tatuering.
För att den blir ju väldigt diskret. Liksom. Det är inte så att jag har här tydligt på armen. Liksom. Som är första jag kände att jag vill ha det så. För att som sagt, jag har inga tatueringar sedan innan. Och jag vet inte vad jag kommer tycka, men jag kommer säkert bli jättenöjd. Men alltså, ni fattar vad jag menar. Och man måste ju börja någonstans, eller hur? Och jag känner verkligen att sådana här minimalistiska, tunna linjer passar mig så bra. Så jag tror verkligen att det här kommer bli hur bra som helst faktiskt. Alltså när jag var yngre tänkte jag på tatueringar som typ såhär, man har en bluffy, typ rigitala och sådana här saker. Då tänkte jag, nej, jag vill inte ha tatueringar liksom. Men sen så när jag började växa upp lite såhär och började kolla på sociala medier och sånt. Då såhär fick man en liten annan syn och de här liksom minimalistiska som jag sa då. Alltså de passar mig så bra. Alltså sådana här småttigt, pluttiga, gulliga. Det är ju jättefint. Ja, så att vi ska ju då till Malmö och göra det här. Och det som är så bra det är att den här tjejen är själv på salongen på söndagar. För att jag vill inte vara i massa folk, massa och vara på en tatueringssalong med massa folk. Så att det blir skitbra, så det kommer bara vara vi där. Så att det var ju hur bra som helst att vi kan ha det så. Men nu hörni, ska jag sminka mig vidare, göra mig klar. Så hörs vi. Sådär då hörni, nu är jag klarfixad, sminkad, färgat håret. Där är Kalis. Hallå. Klockan är typ 8:50. Så att vi ska åka 9:00 då. Och jag håller på att packa min väska så att jag får med mig det jag ska ha med mig. This is my outfit. And this is my outfit. Lovely, lovely. Are you ready to leave? Ja. Hej du kaffe. 50 shades of rosa. Oh yes. Pink. Tror du att den här tatueringen kommer bli bra? Ja. Ja. Kommer nog passa i en butterfly. Ja, jag tror det. I'm a bit edgy today. Carl har ju sagt att när Hammarby vinner SM-guld så kommer han tatuera in Hammarby. Jag vet inte riktigt om jag är med på den planen. Nej, det är inget. Men you do you. Precis. Inget du behöver vara med på. Vad har du tänkt då? Nej. Flaggan på bröstet? Nej. Represent. Nej, inte så stort. Carls syster bor i Malmö, så då kan vi hänga hos henne. Och vi får kolla på hennes nya lägenhet. Ja. That's exciting. Yes. Yeah. Nu är klockan, ja det är en jättebra fråga, jo den är 9:57 och vi har nu stannat en snabbis bara i Karlshamn, det är ungefär 40 minuter från Karlskrona. För att jag har nu tankat, gått på toa, köpt oss frukost. Ja, nu ska vi åka vidare helt enkelt. Jag är fortfarande inte nervös. Det var bra. Ja, det är jätteskönt. Det är så jobbigt när man är nervös, för då måste jag konstant gå och kissa. Och typ sånt där. Men jag vet inte, jag känner mig faktiskt rätt lugn nu. Ja, inget att vara orolig eller? Nej, det kommer nog gå jättebra. Och vi är framme vid 12. Så det blir perfekt till lunch. Sådär hörni, vi är framme. Klockan är 11:20. Hör, jag behöver en energidryck. Jag behöver gå på toa. Jag med. Så det är mos i huvudet. Ja. Jag har ju suttit med liksom hardcore fullt ös med rumpvärme liksom. Så man blir helt såhär bara. Varför har du suttit med det här för? Det är skönt. Ja. Då blir man så helt trött av den. Mm. Nu ska vi bara hitta ingången. Det vet vi inte. Vart då? Oh.
Okej, klockan, var klockan 1:30? Och vi har ätit lunch hos Martina och nu ska vi helt enkelt ha och be oss. Nervös? Ja, alltså jag känner min mage, nu får jag en sån nervös mage. Jag har försökt äta, jag fick i mig lite. Men det kommer ju släppa efter, liksom. Det är alltid innan. Så man kunna äta som ett brak sen. Ja, men jag är nervös nu alltså. Inte speciellt för smärtan, men det är bara att jag är nervös över att, jag vet inte, hela proceduren typ. Inte specifikt smärtan. Också typ såhär träffa nya människor. Du ska träffa en ny människa. Ja, jag vet. Ah, ja. Nästan. Ja, men det verkar inte vara så farligt. Nej. Vad bra. Jag var rädd att du skulle kännas typ som en kniv. Men det gör det ju inte ändå. Mm. I can see it. Ja, det är jättefint. Jättefin. Det blev ju jättebra. Sen blev det jättebra. Ja, nej men nästa. Vad ska vi göra nu? Det var farligt. Det var jättefint. Ja. Okej då hörni. Jag har tatuerat mig! Vad får jag för betyg från er? Tyckte ni att jag var duktig? Ja, jag är imponerad. Nej men jag tyckte det är jättebra. Nej men du skötte dig. Bra. Exemplariskt, 10 av 10. Ja, det kom på tiden hur lång tid det tog. Det tog typ 45 minuter. Ja, fast inte själva tatueringen. Nej, alltså allt. Ja, tatueringen kan ta 20. Ja, det gjorde ont, men det var liksom så här, det typ brändes, skulle jag säga. Alltså, lite att det sticks och bränns. Och ibland så gjorde det väl mer ont, ibland så var det jättelugnt, typ. Så att, nej alltså jag är ju... Inga konstigheter egentligen. Nej. Nu vet jag i alla fall att jag klarar av det, så nu kan jag do whatever I want. Den blev jättefin. Ja, jag är hon jättenöjd. Hon var så duktig. Och det är ändå skit för att hon har på i, vad sa hon? Två år. Två år liksom. Och alltså hennes linjer, det var därför jag ville gå till henne. För att hennes linjer är helt otroligt raka. Det är helt sinnessjukt. För att när jag letade tatuerade så såhär, zoomade jag in på alla såhär bilder och bara, är det rakt? Är det perfekt? liksom. Och hon gör jättebra. Jag tyckte de var snygga. Ja. Var det de som var halva? Carl, är du nöjd nu? Ja, jag är nöjd. Nu har du fått gå på dormy. Nej, jag vill ha dubbel. Jag väntar mig. Men de byxorna var skitsnygga. Det är typ så här, folk som gör såna här bord, så här italiensk sten. Vad alltså, är klockan, Carlis? 18:46. 18:46, och nu ska vi be oss mot bilen. Alltså den här hissen, alltså den är verkligen min mål. Den är typ en kvadratmeter. Alltså du missade den, jag håller på att dö precis. Ja den är typ en kvadratmeter. Ja, men det är alltså kolla, det här är ju typ en kvadratmeter. En meter. Nej det är rätt så mycket. Nej det är lite mer. Oj oh, hjälp. Jag får lyskas. Vi var bara en snabbis inne på den där golfbutiken som Carl har pratat om i evigheter. Jag har stora planer för golfsäsongen 2021. Ja, verkligen. Mycket dyrt, mycket dyrt. Och sen så drog vi tillbaka till Martinas lägenhet och så fikade vi, pratade massa. Det var jättetrevligt. Jättestor står någon framför oss. Jag var rädd jag blev. Jag var stungen i min skugga. Han är ute med hunden. Ja, ja. Så att prata. Det var jättetrevligt. Mm. Oj, så. Ställ nu in sätet för hon körde bort den rätt. Och nu ska vi helt enkelt ta och åka hem. Köpa något på vägen, kanske äta. Oh. Jag hade väldigt svårt att äta förut för jag var så nervös. Men vi fikade ju så. Men jag behöver ju något matigt i mig också. Let's hit the road and let's go home to our kittens.
our children. Nu ska du svänga så att du kommer med... Rumpan dit. Nej, nosen dit. Nosen dit. Jag har lite svårt med höger och vänster. Ja, jag vet. Ingen. Har ni haft det bra? Alfons, vi tar ju igen. Igen. Åh, så fin. Oh, vad är klockan? Är det närmare 10 nu eller? Ja. Vi har bara kört. Jag minns inte när jag uppdaterade det. Kanske när vi åkte. Ja. Vi har kört i 2,5 timme. Vi har stannat och ätit mat också. And now we're home och klockan är 10. Men oj vad trevligt det har varit idag. Jag mådde bra idag. Jag har varit glad på bra humör. Vilket har känts väldigt skönt. Att ha en bra dag. Jag har haft många dåliga dagar nu. Ska se, ja, har vi filmat tatueringen inte så bra? Men jag kan ju filma nu. För jag skulle ha på plastet i 3 timmar. Och så tog jag av det efter 4. För att tejpen lossnar till slut. Och sen här ser ni den då på kroppen, om man ska säga. Alltså jag tycker att den placeringen blev så himla, himla, himla bra. Och att sizen blev perfekt. Har de en lapp. Ja, men du ser så liten och diskret. Sådär, alltså jag är så fruktansvärt nöjd. Och nu känner jag bara, okej, vad gör jag härnäst? Oj, oj, oj. Nej men alltså den blev ju jättefin. Jag är så nöjd. Och nu, alltså nu känns det typ ingenting. Så, men jag måste fixa en salva. För det skulle jag smörja med. Några gånger om dagen. Så det måste jag göra. Men ni kan ju tänka mig hur trött jag är nu. För jag körde ju både dit och hem. Ja. Dit och hem. 5 timmar sammanlagt. Men jag är ju så att jag föredrar att köra. För att då blir jag sysselsatt. Alltså när jag bara sitter så blir jag så här. Nej. För då. Nej, det går så långsamt då känner jag. Men jag ska ta bort mitt smink nu. Och vi ska nog bara hoppa i säng och typ sätta på Big Brother. Vi har missat 2 avsnitt, det är inte bra. Så vi måste komma ikapp. Alltså jag får kunna ha Tanja inne, alltså jag älskar Tanja. Jag vet inte, jag tänkte fråga dig någonting, men det känns som att jag redan har frågat dig massa. Det blir jättefint. Tycker du att det klär mig? Ja. Ja. Mitt. Jättegullig. High five. I did it, utan bedövning. Hur brukar man ha det? Alltså att man har på typ större tatueringar. Ja. Har du fått något sug på att tatuera dig nu? Nej. Nej? Eller jo. Fast bara något som har med Hammarby att göra då? Ja. Mm. Ja, då får du väl hoppas på att de någon gång vinner SM-guldet då? Ja, de orkar ju inte. De är ju mätta pojkar. Va? Ja. Oj då. Det var dock rätt stora portioner om de gav dem varsin. Men ja, då får vi läsa det i natt. Då har de väl ätit för mycket under dagen. De har bara sovit och ätit. Jag tänkte ta och bara tacka er för att ni har varit med idag. Ta ett sidan och tryck en tummen upp om ni tyckte det blir fint. Ni kan jättegärna ta och kommentera för ni har en tatuering eller flera. Så kan ni jättegärna ta och berätta vad det är för jag är nyfiken. Det är nu så här, åh jag måste planera nästa. Nej men ja. Och glöm inte att klicka på prenumerationsknappen så ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Men hörni, tusen tack för att ni var med mig idag. Ni får ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då! Hej då!